Truppen har börjat ta sin form. Tidigare i veckan hade vi den stora förmånen att presentera Albin Thomsen som vårt senaste nyförvärv. Nu har vi också den stora glädjen att kunna presentera lite nyheter kring A-lagets ledarstab. Varmt välkommen till Studio Sirius. Ja, som sagt så börjar nu A-laget ta sin form. Och här idag så ska vi presentera lite intressanta nyheter kring A-lagets ledarstab. Vi kommer presentera vem det är som blir lagets nya huvudtränare. Vi kommer dessutom presentera två personer som kommer ingå i ledarstaben. Jag ska inte hålla er på halster längre. Utan jag tycker att vi presenterar Sirius Bandys nya huvudtränare. Oskar Robertsson, Sirius Bandys nya huvudtränare. Hur känns det? Ja, men det känns väldigt inspirerande och jag är glad att vi har fått till en bra lösning här. Du kommer från ett tränaruppdrag i AIK till Sirius som tog sig till kvartsfinal för första gången på 10 år. Vad vet du om laget och vad har du fått för bild av klubben? Ja, men jag har fått en väldigt positiv bild av men både laget och klubben, så att det känns bara bra. Och går man in mer på laget då, så är det någonting spännande på gång. Ett ungt och hungrigt lag som jag tror har goda förutsättningar att både ta nästa steg individuellt och som lag. Och hur kommer det sig att det blev just Sirius? Ja, nej men jag har lyssnat runt på ett par uppdrag och men kände att det här skulle passa mig bra i där jag står då i tränardelen, så att det känns som att det blev en bra match. Då får vi önska dig varmt välkommen till Sirius och önska dig lycka till. Tackar. Tack. En väldigt viktig pusselbit på plats och vi fortsätter vår presentation. Den här gången välkomnar vi in en person som kommer gå in i A-laget som player manager. Olle Gabrielsson, tillbaka i Sirius Bandy, nu i en ny roll som player manager. Du klev ju in i mitten på förra säsongen efter att Esa Mäte fick lämna. Hur känslan nu då att kliva in i den här rollen? Ja, men det känns jätteinspirerande. Skillnad att kliva in nu från start, man startar upp någonting eller mitten på en säsong, men mångt och mycket var väl det att det var jäkligt kul att vara in och jobba med Sirius förra året och med den gruppen spelare som fanns då som fortfarande vill framåt och vill driva där de vill. Ja, men jätteinspirerande att vara med och försöka bidra med när jag kan. För du kommer alltså in som player manager. Kan du beskriva den rollen lite? Ja, men tanken är väl att jag ska försöka jobba lite med spelarna individuellt. Delvis så klart att det är saker man gör på banan, men kanske också saker vid sidan av som gör att man kanske blir bättre bandyspelare också. Få en bättre bild av sig själv och vad man behöver utveckla, hur man ska tänka på de sakerna. Och det är ju en väldigt ung grupp i stora delar. Så jag tror att man genom att utveckla de sakerna och sitt eget tänk kommer man också bli bättre bandyspelare och mer driven på plan. Och kanske också benägen att ta större ansvar och vilja vara med och påverka. Det är väl saker som vi tror är jätteviktiga. Absolut. Och truppen inför kommande säsong börjar ju ta sin form. Vi har fått in spelare som Stefan Kruller, Daniel Bäck och nu här i veckan presenterade vi Albin Thomsen från Villa. Hur går dina tankar kring de här spelarna och vad tror du de kan tillföra laget? Jag tycker alla de tre är jättebra för den här gruppen på olika sätt. De har olika egenskaper både som bandyspelare och kanske också som personer som kommer bidra till att förhoppningsvis gruppen fortsätter att gå framåt och fortsätter att utvecklas. Och det är ju liksom lite ytterligheter om man tittar så. Ja, men Albin är väldigt ung, ambitiös, vill framåt, vill fortsätta utvecklas. Och Stefan och Daniel lite äldre, var mer rutinerade. Och det är ju båda två intressanta saker för den här gruppen. Vi behöver få in lite mer rutin. Och här får vi in ett antal SM-guld och väldigt många elitseriematcher som förhoppningsvis kommer stärka oss. Då välkomnar vi dig i din nya roll i Sirius Bandy och önskar dig all lycka. Tack så mycket.
Ja, Olle Gabrielsson alltså in som ny players manager i A-laget. Ett väldigt välbekant ansikte för många. Och nu har jag också förmånen att presentera ett annat välbekant ansikte. Jag tycker vi hälsar varmt välkommen till nästa person som tar plats i ledarstaben. Andreas Eskult, tillbaka i Sirius. Du kom ju in redan i fjol då som en av tränarna i Sirius Bandy efter att Esa Mäte fick lämna. Nu kommer du in i en helt ny uppsättning i ledarstaben. Hur känns det? Känns spännande tycker jag. Jag fick mer smak av den perioden som jag var med den här säsongen då. Och kul att jobba med Olle och det ska bli kul att få byta erfarenheter med Oskar. För ni jobbade ju väldigt tajt där, du, Olle och Viktor Broberg. Vad känner du till om Oskar Robertsson? Var ganska hårdförd spelare när jag spelade mot honom, mycket som jag har gjort. Men en kille med glimten i ögat och en trevlig person. Jag ska inte säga att jag känner honom jättebra, men trots att han var hårdförd så har man ändå tyckt om honom på något sätt. Så att det säger väl en del om människan. Härligt. Och truppen inför kommande säsong börjar ju ta sin form. Vi har fått in spelare som Stefan Kruller, Daniel Bäck och nu tidigare veckan presenterade vi Albin Thomsen från Villa. Vad tror du de spelarna kommer tillföra laget? Stefan Kruller är ju för mig känd som Stefan Edberg och som spelare har spelat mycket mot en tuff, en gedigen, en duktig försvarsspelare som har spelat på en hög nivå under många år och förmodligen mycket erfarenheter då från säsonger i VSK och slutspel och provat på landslag. Så att, jag förväntar mig att han är en stabil och en duktig bandyspelare. Och Daniel Bäck? Ja, Daniel Bäck har jag väl sett en del då, framförallt i Sandviken och var där några år och en gedigen bandyspelare, kanske inte stuckit ut i den miljön men har liksom klarat av att spela bra även på den högsta nivån, så det tänker jag att det är en duktig bandyspelare. Sen vilken fysisk kapacitet han har just nu efter att ha hållit uppe förra säsongen, det får vi se om det tar lite tid för han att komma igång kanske. Men en duktig bandyspelare tänker jag absolut att det är. Mm. Och Albin Thomsen från Villa känns som ett väldigt spännande. Det jag har sett av honom, det lilla jag har sett av honom är att det går fort och har liksom bra bandrörelser. Där ska det bli intressant att se om vi kan hjälpa honom och i detaljer att ta nästa kliv för hans egen utveckling och för att kunna höja oss som lag. För du är inne lite på det, din roll då som tränare, det kommer vara lite att kolla på individen och detaljerna i spelet. Ja, jag tycker själv att jag har en förmåga att se detaljer som man kan lägga till spelaren för att kunna ta större kliv och ta nästa kliv och kunna vara mer delaktiga i spelet. Så att det kommer väl vara en del av min roll tillsammans med Olle och Oskar också, men även att kunna se lite linjer i det stora spelet totalt sett också för laget. Då. Perfekt. Då välkomnar vi dig in i nya ledarstaben här och önskar dig all lycka. Tack. Sådär, då var nyheterna kring A-lagets ledarstab presenterade. Vi välkomnar samtliga till deras nya uppdrag inom klubben och önskar dem all lycka och framgång. Tack för att ni har tittat. Vi ses och hörs framöver.